Dr. Pino. Det här är Pino. Idag är Pino doktor. Det är många i väntrummet. Pinolina har ont i knät. Pinolina får ett bandage av Pino. Nästa. Katten har fått prickar överallt. Katten får salva av Pino. Nästa. Pingvinen har ont i halsen. Gapa, säger Pino. Hosta! Pino lyssnar på pingvinen. Pingvinen får hostmedicin. Pingvinen måste ligga i sängen. Så, då tar vi nästa. Kaninen har ont i tassen. Kaninen får en spruta i foten. Kaninen är glad. Nu kan han skutta igen. Hopp, nästa. Dockan har ont i fingret. Pino blåser på fingret. Så ja, nu känns det bättre. Nu är det tomt i soffan. Nu mår alla bra igen. Hej då!